Hallå, hallå! Det är Smadafan och Saxchampo här igen. Hej! Ja, och nu kommer del 2! Yes! Och så vi har smält allting nu. Du kan ta det där. Det där är mina. Vad ska vi be oss? Nu börjar det dag också, det är bra. Men okay. Vad ska vi? Ja, skulle vi använda de här boarna som var här uppe, eller? Jag tror det blir enklast faktiskt. Jag tror vi gör det. Vi kan bara komma upp med samma väg vi kom ner. Så att... Ja. Men du, lämnade vi någonting i det? Vi kanske borde ta med oss furnacen lite sånt här. Jo, jag tror vi gör det. Det är nog bra. Du kan ta med furnacen och lådan så kan jag ta med workbenchen. Okej. Vi kanske borde... Vi ska inte ta med bokhyllorna med, för de kan man ändå ha till lite såhär enchantment och sådär sen. Mm, det är sant. Nej, vi kan lämna kvar dem. Okej, vi kan ju bara komma tillbaka hit sen. Vem behöver en chant? Jag tar med dönsen också, om vi hittar ett nytt hus så slipper vi göra en ny. Ja, visst. Okej. Okay. Ja, yeah. Se upp för... Oj. Grisar! Ja, du kommer säkert putta ner han. Ja, typ. Sprinting! Nej, jag vågar inte sprinta typ. Jag bara... Kan man... Jag kan inte putta det i nu va? Kolla. Va? Nej, det känns inte som du kan det. Jag bara går igenom det. Ja, bra. Men det är bra. Du, jag ska bara käka för jag är ashungrig. Nej, jag glömde att grilla några porkchops. Men du kan få några av mig här. Ja, men alltså jag har ju grillat porkchops, men det var några som är råa här. Ja, just det var några jag fick nu. Ja. Vänta, jag ska bara käka upp här lite. Mm. Käka upp. Det är guld här i taket. Är det guld? Ja, här uppe. Tar du? Jag har ingen iron, fast du har det. Ja, jag har en iron. Du kan ta det då, så får det. Jag har asmycket mitt inventory. Ja, jag har också ganska mycket. En ros, det behöver jag inte. Det behöver du visst det. Nu ringer. Ja, jag hör det. Mm, hoppas hon svarar. Det kanske inte tittarna kommer höra, men... Jo, det tror jag. Tror du? Jag tror det. Jag tror inte någon kommer svara, så att... jag kommer tillbaka snart. Okej. Okay. Skydda mig. Ja, vad ska vi snacka om så länge, mina damer och herrar? Ja, som sagt, det vi har ju planerat länge att göra det här som vi skulle göra nu. Det har inte gått förut, för vi har inte kunnat spela in helt enkelt av någon anledning. Vi har inte ens kunnat komma in på varandras server. Så vad vi har fått göra är att vi har fått så här, jag har fått komma till Smalfans hus och sitta i hans hus och spela med honom. Så ja. Men han borde komma nu snart. Så jag kan nog typ gräva någonting så länge. Jag tar lite stenar så länge. Chopping some stone with my pickaxe. Bum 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 badum dum badum badum. Badada badada badada. Life is like a dream. Okej. Okay. Gud vad det här var ensamt. Nu kommer Filip här. Skynda dig Filip. Skynda dig. Woo! Hej! Okej. Aldrig har huggit den här, det är bra. Ja, jag har huggit massa stenar. Så om du vill ha ett sten, du kan få 9 sten kan du få. Ja, tack så mycket. Ja, men då går upp igen. Det här kommer se asfärligt ut i din video. Ja, jag har gått härifrån och bara... Vad fan, så har det telefonen själv. Ja. Wow. Oj, ja! Ah, shit! Både du behöver samma grej. Ja. Okej, okay, så man kan komma över här utan att... Okej. Okay. Gör någonting där så man kan komma över. Okej. Jag håller på att dö där. Ja. Kommer du? Wow. Okej. Snart uppe. Sådär. Okej. Okay. Hur verkligt troligt är det att man simmar i vattenfall? Ja, ungefär lika mycket troligt som att man... Kan sätta block i luften. Okay. Ska vi ta den bron eller den här bron? The Rustic Sky, vi går hit. Ja, det låter faktiskt bra här. Okej. Okay. Du är mycket långsammare än jag. Jag springer jättefnabbt jämfört med dig. Men du sprintar ju. Yeah. Fast jag hoppar och sprintar så jag är snabbare än dig. Jag hoppar, sprintar och igen baktåret.
Det påminner lite om BF3. Man kan sprinta hur länge som helst. Det tycker jag är bra. Att stämmer att man kan göra det på kob. Ja. Men... alltså typ elitsoldater kan springa i 5 sekunder. Ja. Vad finns det här uppe? Okej, okay, vi kanske inte ska ta sönder ett sand. Ett hus här. Va? Ett hus här. Men du, kom, jag ska bara kolla en grej. Kom. Mm-hmm. Har du någon jord på det? Nej, det behövs inte. Jag tar bara en jord här. Aha, okej. Okej, kom. Följ efter mig. Mm. Ja, men, jag kunde inte ta upp det jordet. Det räcker man bara slå på det så ramlar allt ner. Vänta. Du vet inte vad jag kommer göra. Jo, kolla här. Stå inte på sanden nu. Nej. Okej, jag slår nu. Så rör inte. Nej, okej, kom. Där var det. Kom, det här kommer bli ascoolt. Nej. Ta sönder någonting. Men han vet, kom igen, kolla här om jag stoppar den här nu. Jag kommer sätta den här nu, så kom. Jag vet vad som kommer hända. Okej, stå där borta, kom inte nära. Ah! Fan, vad coolt! Wow, det där var coolt. Jag ska se om jag kan komma till dig nu. Åh, du, ta sönder mig nu. Ifall jag åker ner, ta sönder mig. Nej. Åh gud, det här är så farligt. Det där var coolt. Det är det som är lite coolt med det här. Jag bara stod där borta och allting bara åkte av. Ja, men det finns ett hus där så jag går in. Men du, kom ner hit. Kom. Oh, det är ett hål här. Ja, men det är en stege här borta. Va? Stege? Här, kom. Men där kommer vi ifrån. Ja, det kanske vi gjorde. Och här. Här finns någonting roligt. Vad sjutton, det var ju dörren också. Är du inne i huset eller? I have no use for this lame ass rock. Åh gud! Vad är det här inne? Oj. Jag tog hälften. Hur mycket har du nu? Jag har 4 diamonds har jag. Ja, det hade jag innan, så tar du 2. Okej. Okay. Eller kan jag få göra en, så kan jag göra en hjälm. Som du bara ger mig en. Fast alltså, ta de 2 som ligger i kistan alltså. Aha. Men du, tog du något kol eller? Japp, jag tog hälften. Okej. Okay. Jag ska bara dumpa lite skit här för... massa skit som jag inte behöver. Ja, du får den här diamond, för jag gillar inte att gå runt med en enda bara. Okej. Okay. Så. Du kan få den här tavlan, för jag vill inte ha den här tavlan. Du, sätt upp den här inne, för det är fint. Ja, den var fin. Fast du, det var ju en ful. Det var en ful tavla. Nej, det var samma. Samma. Nej, men samma! Ja, ah, den var fin. Det här gör man, Hampus. Flytta på den. Ah, den var fin. Nej, men vad gör du? Nej, vi vill inte ha den. We don't want that. We want... okay. No, we want nej, men that. Det var ju också fint. Okej. Det blir fint. Yeah. Vi är en död här. Ja, men vi ska ju stanna här, eller? Va? Vi behöver ju stanna här. Okej. Nej, men vi går. Då tar jag sönder den. Åh, järn. Ja, bra. Du, skulle vi kunna smälta lite guld innan vi går? Det kan vi göra. Jag utforskar bara resten av ön. För jag har 6 guld där som jag inte har smält. Ja, vi kom därifrån, så det finns lite grejer här borta. Kan vi inte döpa öarna? Nej. Jo, kom igen. Nej. Jo, så får jag döpa den här ön bara. Nej, varför det? Kikuraksni. Vad säger du? Kikuraksni. Yeah. Men du, sakta ner lite. Nej, du, kolla här borta. Vi fick ju ta oss över de här gravel och sand. Vänta, det är en skylt här. Var någonstans? Här, kom väl det som är bara. Oj. What? Jag typ danger, hoppar. Loose footing. Vi kan gå över, tror jag. Ja, men du, vi tar guldet först, för det ligger i huset. Okej. Okay. Come with me. I'm coming with you. Because you are my sex slave. Men inte för barnen. Men inte för barnen. Okej, nu ska vi se. Vi bara grillar ironet, sen sticker vi. Grillar ironet? Jag la in 1 iron i ugnen. Yeah. Vad ska vi göra med guldet? Aj! Åh! Gud vad rädd jag blev. Med guldet, hur mycket guld var det? Vi skulle kunna göra klocka, fast nej. Ta kolen. Va? Ta kolen, det är kol. Ja. Ah. Jag gör lite guld armor. Gör du? Du har minst armor. Hur mycket armor points hade du? Det var typ 3. Jag kan inte... Har du 1 guld på det?
Nej. Okej, då kan jag inte göra något armor. Ah, ja. Hur mycket iron har du? Jag har inget. Ah, jag har två. Nej, men vi går vidare. Vi går vidare. Vänta, jag kan jobba bara att... Eller nej, sen. Men ska vi testa upp för de där sandgrejerna? Ja, vi gör det. Okej. Okay. Det är fullt. Varenda trä på den här världen är så buggat och fullt med olika löv. Ja, typ. Det är så man kan få jättemånga olika saplings av dem. Men det är för att det här är en särskild biom. Som heter Dump Biom. De borde nej, fixa honom. Kikarakshni. Eller vad det är. Kikarakshni. Kikarakshni. Vi skriver på den här skylten. Kikarakshni. Jag stavar. Ja, du stavar bra. Ki ko ra sni ki ki ko ra snik kom nu då. Kom nu då. Du, vad du än gör, sätt inte ut eller ta sönder någonting här. Självklart inte, Anders. Det står själv. Okej. Bara man ner ett hål bara. Ja, det är lika dåligt. Tänk om jag bara skulle sätta ut en fackla. Du, kom. Om vi står här, då borde jag kunna sätta ut en fackla där. Nej. Det är inte värt det. Nej. Nej. Så hade vår bro tillbaka. Jag tror vi kan komma över här. Ja, jag håller på att bli natt med. Ja. Mm. Och, oj. Vi måste hoppa här, eller vänta. Ja, vi kan inte vi kan bygga där, vänta. Ja, vi bygger så här. Ja, jag har en grus. Oh, nej! Fuck! Filip! Filip! Nej! Vad gör du? Tänker du med arslet eller? Ja, men jag glömde att... jag trodde bara att... eller då just då tänkte jag bara att... det är bara att ta bort... Det är bara ner man satte, när man tryckte på den. Fast jag tryckte på blocket innan. Du satte ut ett block som var precis bredvid det som skulle åka ner. Ja. Ja, men det har gått typ en kvart nu, så vi ska säga hej då. Tack för att ni tittade. Ja. Och vi stuger. Ja, vi syns i nästa del. Hej då. Hej.